Did you buy this one? I built it. I was gonna say it looks home cut. Yes, it's home cut. You know? Super cool. Big Django. No way. Turns. 1, 2, 3, 4, 5, 6. It's always 6. Someone must be. Someone's job is just like 1, 2, 3. Take this away. Looking for this one. Yes. There we go. Nice. Nice. Cool. Nice. And no dripping here. Party trick. Yes. Henrik's gonna head down south towards Nyköping today. Actually, he's got a long way to go over the next couple of days, so he's got to make some distance. Although he would very much like to stay here right now. Yes. It's so beautiful weather. But I have to have those salt. Yes. Det är en lina som är jättelång. Sätter vi dit en kort lina där. Det är så mycket att hålla i. Take this one. Den är långa. Kan du take this one. Så tar man de här genom över båda två. Och så kan vi stå och hålla den här. Men du behöver inte lossa den andra än. För vi kan se till att vi har kört in den här linan först. Who is the strongest? Can... I thought I was like, this doesn't feel like the boat. Så. Då kan du släppa den först. Give me all you've got if you're prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the lions. I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall. God, I've been so down, can you pick me up? Don't let me fall. Can you show me how to
Tror vi tar rakt in till höger och den lilla runda stenen där. En liten minigran där. Tror du att komma land där eller för grunt? Måste ha stegen fullt nere. Ta med dig tampen också. Jag kan fånga en tamp om du... Om ni är nöjd med platsen. Ja, vi testar. Välja längden själv sen. Ja, jättebra. Stort tack. Jag hade ett par stenar där. Frågan om det är lättare än den. Kör bara. Så. Och sen ja, precis, som figure 8. Och sen så precis så där ja. Och så drar du till. Och åt längs med knapet så ja, precis. Och så drar du åt där likadant. Between disasters, it comes and goes. The life of dreams is moving faster, and no one knows the constant fear of what comes after. We'll never know. It's weighing me down, got my feet on the ground. Let's hide away from the lights and run away from the night. Let's run away.
Thanks for watching. Please leave a comment. That's always nice. Bye bye.